Då vill jag hälsa välkomna till seminariet Landsbygdens kultur. Jag heter Jan Nordvall och arbetar för Sveriges hembygdsförbund som generalsekreterare. Och vi genomför det här seminariet tillsammans med, ja nu är den bilden borta, med andra organisationer som vi har mycket gemensamt med. Det är då Bygdegårdarnas riksförbund, Hela Sverige ska leva och AX, kulturorganisationer i samverkan. Vi kommer att filma det här seminariet. Det livesänds faktiskt på Facebook, men vi spelar också in det. Många av våra medlemsföreningar har inte möjlighet att vara här på plats, så att vi erbjuder dem på det sättet istället. Och tillsammans så företräder vi organisationer, flera tusen föreningar faktiskt. Med det sagt så vill jag lämna över till dagens moderator Gunilla Kinström. Tack så mycket. Jag heter Gunilla Kinstrand, är kulturjournalist och har följt den här frågan under väldigt många år nu. Faktiskt långt innan nuvarande kulturpolitiska modell sjösattes. Den här dynamiken som sker kring kulturpolitiken och kulturlivet. Vilka är med och delar den här makten? Och jag har också sett frågan, man ska säga, inifrån det kulturpolitiska systemet via styrelseuppdrag och ni vet såna kvalitetsgranskningsuppdrag och så. Det finns en tilltagande oro här, en tilltagande frustration om vems erfarenhet som räknas, vems verkligheter som kulturpolitiken tar hänsyn till. Idag kommer det att läggas upp så här att först så ska vi få en dragning om hur det egentligen ser ut rent statistiskt. Det är Malin Weimer från Myndigheten från kulturanalys som ska ge oss en sorts hard facts. Så mycket som man nu kan ta fram hard facts om det här. Sen blir det ett panelsamtal med en rad kunniga, initierade personer som ska diskutera detta. Så välkommen Malin. Scenen är din. Tack. Ja, jag kidnappade skärmen för att lyfta fram kulturanalys, ursäkta. Men jag tänkte presentera lite kort resultat från en kartläggningsarbete som jag projektledde under förra året. Som gick under namnet Kulturens geografi. En rapport som släpptes i november. Den finns på vår webb, det finns några ex där. Och så. Det vi var intresserade av var att kunna lägga samman statistik från olika områden för att bättre förstå hur kulturutbud ser ut idag i Sverige. Och vi valde då att förhålla oss till kommunnivån för att vi tyckte också att det var viktigt att nå någon form av lokal nivå i det hela. Vi tittade på biblioteksverksamhet, kulturskoleverksamhet, museer, scenkonst, biografverksamhet, folkbildning, föreningsdriven kultur och kulturreligiösa samfundsregi. Och jag tänker att det är därför jag blivit inbjuden att tala också, för att vi gjorde vårt bästa att sammanställa siffror när det gäller just föreningsdrivna kulturaktiviteter på ett sätt som jag tror inte har blivit samlat så helhetsmässigt tidigare. Och det är också det som jag uppfattar att samtalet senare kommer att handla om. Det handlar om föreningsdrivna kulturaktiviteter. Så. Sen var vi också intresserade av att förstå bättre om de geografiska effekterna av kulturpolitiken. Utifrån en idé om den här diskussionen kring stad och land. Men också utifrån kulturpolitikens målsättningar om kultur i hela landet. Och den här bilden är ju egentligen då bara för att visa att kultur i hela landet är en fråga som har varit med inom politiken under hela 1900-talet mer eller mindre. Och även fall kulturpolitiken först lades fram på 70-talet så är det ändå en liksom formulering som finns redan från 30-talet och framåt. Och också någonting som har betonats av den nuvarande regeringen.
Det har gjorts insatser, det har funnits idéer kring hur kulturens infrastruktur ska byggas upp för att också liksom decentraliseras och nå ut till hela landet. Och så står vi och balanserar lite, för samtidigt så när kulturanalys genomför och sammanställer kulturvanundersökningarna så kan vi också konstatera att det finns skillnader i kulturvanorna. De är konstanta över tid och det visar sig också att de hänger ihop med socioekonomi och geografi. Det är så att ett visst kulturutbud tycks vara mer välbesökt i storstäder, residensstäder, medan man i hela landet och kanske mer då även liksom när vi kommer till landsbygd tar del av en annan typ av kultur och ägnar sig mer åt kulturutövande, vilket man också gör i staden. Det finns massa spänningar i det hela och det var väl egentligen det som jag ville poängtera. Bara jättekort, för att förhålla sig till stad och land på ett mer analytiskt sätt så valde vi att förhålla oss till tillväxtanalys kommungruppsindelning. Och det betyder att de blå partierna på den här kartan, då talar vi landsbygdskommuner. Och orangea är täta kommuner och röda är storstadskommuner. Så Sverige ser väldigt olika ut. Spridningsdiagrammet däremot visar att Sveriges kommuners befolkningsstorlekar ändå liksom håller sig inom samma gruppering. De som avviker är ju snarare de här jättestora kommunerna, storstadskommunerna. Ja, okej. Okay. Men om man då tittar på resultatet av kartläggningen. Det som vi kunde identifiera är att i förhållande till de verksamheterna som vi undersökte så går det absolut att säga att det finns ett kulturutbud i hela landet. Och de som är mest framträdande och har liksom en helhetstäckning är då bibliotekets verksamhet och det är studieförbundens kulturverksamhet. De går att liksom pricka in i alla 290 kommuner. Ingen skillnad i det avsnittet mellan stad och land. Kanske till och med att deltagandet i landsbygd är större, högre än vad det är i stad. Det vi också kunde se ifrån kartläggningen, det var ju då att större institutioner, scenkonstinstitutioner och större museum tenderar att vara belägna i storstadskommuner, i viss mån också då residenskommuner. Så där blir ju en koncentration. Men om man tittade på den uppsökande verksamheten som scenkonstinstitutionerna bedriver så nådde de under 2016, jag tror att det var närmare 90% av landets kommuner. Det betyder att det fanns den typen av verksamhet i kommunerna. Däremot så kan vi inte se var någonstans föreställningarna hölls. Och om man tittar då på föreningsdrivna kulturaktiviteter, civila aktörers kulturarrangemang, så finns en täckning över hela landet. Däremot så finns det liksom bristande datainsamling, så det går inte heller att säga var någonstans den äger rum. Men den finns i hela landet. Det finns ingen skillnad när det gäller liksom stad och land. Det man kan säga då är, om vi tänker från ett landsbygdsperspektiv, så är det i många fall så i kommunerna att det blir ju då, om man ser till offentlig verksamhet, det är biblioteket som drar kulturverksamheten. Och även då studieförbundens kulturverksamhet, den är central. Men för att få variation i det här kulturlivet så framstår ju föreningsdrivna kulturaktiviteter vara viktiga. Precis som de är viktiga i staden så är de också viktiga på landsbygden. Men när det gäller landsbygden så är de viktigare utifrån att de faktiskt ser till att säkerställa att det finns variation när det gäller att ta del av kultur. Vi kunde också se att när det gäller både biblioteksverksamhet och museiverksamhet så över tid så är detta verksamheter som har i allt högre grad utkristalliserats som kulturhus i mer allmän bemärkelse. Det är inte så att man bara går till biblioteket för att låna böcker eller att man går till museet för att ta del av en utställning, utan de har en väldigt rik kulturverksamhet många gånger. Med scenkonstföreställningar och de har debatter, de har utställningar på biblioteket och så mixar man. Alltså det har blivit hybrida former helt enkelt av kulturverksamheten. Som både troligtvis handlar om att man vill vidga sin publik men också för att man
man täcker upp för saker som inte finns kanske då i landsbygdskommunerna. Så då kan man väl fråga sig, tänker jag, kortfattat här nu då. Vi vill ha kultur i hela landet, det tror jag att alla är överens om. Och vi pratar om likvärdighet. Och det är ju kanske inte heller så att likvärdighet behöver betyda samma sak överallt, utan likvärdighet behöver vi också möta skillnader i intresse, vanor och möjligheter. Sen vad likvärdighet är ju inte vår sak att säga. Men det som vi ändå vill då ta med som ett budskap är att vi uppfattar ändå att det går att säga att landsbygdens kulturliv är sårbart. Det byggs upp av en skör infrastruktur, är centraliserat till de här aktörerna då som jag har nämnt. Och just nu livskraftigt, men riskerar ju också en utveckling där det är svårt att få till generationsväxling i föreningslivet. De ekonomiska villkoren försämras. Urbaniseringen fortsätter. Men det är ju också så att det offentliga och det civila tycks samarbeta i väldigt hög utsträckning när det gäller de lokala kulturaktiviteterna. Och det är väldigt komplexa mönster som behöver värnas. Och att de föreningsdrivna kulturaktiviteterna uppfattar vi är viktiga för alla politiska nivåer att värna. Och det som vi slutligen kan konstatera är ju då att det är svårt att ge en heltäckande bild kring hembygdsföreningars verksamhet, Folkets hus och parkers verksamhet, bygdegårdarnas kulturverksamhet, våra gårdars kulturverksamhet och inte minst arbetslivsmuseer och små ideellt drivna museer. För vi har inte tillgång till den datan. Så hur det lokala kulturlivet egentligen ser ut går inte att nå med statistiken. Men vi kommer en bit. Tack. Tack så oerhört mycket, Malin. Fantastiskt att du klarade av att aktivera det du hade i ditt huvud när det var så struligt också och du inte såg vad du hade tänkt säga. Men en sak som är viktig som du kommer in på slutet här, det är ju att det faktiskt finns en stor uppgift för förslagsvis Myndigheten för kulturanalys att samla in en ny sorts statistiskt underlag för att beskriva hur verkligheten ser ut. Ja. Tittar du på din chef? Nu tittar jag på min chef. Ja. Vi har ju, eller Sverker kanske framförallt, har ju varit i en dialog kring när det gäller den frågan. Men däremot så är det väl inte så att vi säger att vi vill ha den uppgiften så konkret. Sverker. Nej, men alltså, ja, då läser jag innantill. Då. Ni slår ju faktiskt fast att brister i statistiken, det här statistiska underlaget, alltså det finns sådana brister så det är svårt att skapa åtgärder på politisk nivå. Det finns en sån vita fläckar, det finns en suddighet här som ju förstås är olycklig när man kommer från perspektivet som de som snart ska upp på scenen kommer ifrån. Jag tänker det här med de vita fläckarna är ju också att vi ifrån myndighetshållet inte ser allting också. Så de vita fläckarna är ju lika mycket att vi har kunskapsluckor som att det inte är liksom verksamhet. Och jag tänker att det som är risken när det inte finns statistik, även om man nu inte behöver älska statistik, för det vet inte jag själv om jag gör, så är det ju att man kan ju inte beskriva helheten i den komplexa verkligheten. Och då tenderar man ju att lyfta fram de större verksamheterna, för man kan inte med siffror beskriva alla små kulturaktiviteter. Nej. Och där är det ju en bit kvar. Ja, och det är som om det saknas en dimension i den dynamik som kulturpolitiken är tänkt att utgöra eller liksom vara grunden för i Sverige. För att vi ser inte tillräckligt klart. Ja, nej, men det håller jag med dig om. Mm. Absolut. Tack så mycket så länge, Malin. Vi kanske ropar på det om vi behöver hjälp så här längs vägen med någonting. Men stort tack. En tack. Applåd för Malin. Så. Tack. Och nu ska jag välkomna upp på scenen Therese Bengard som är verksamhetschef för Hela Sverige ska leva,
som också har varit verksam som kommunalråd och vet hur det ser ut från det lokala planet. Anna Rydborg som är ordförande i AX, som nyss sa, en samarbetsorganisation för Sveriges verksamma rikstäckande organisationer. Och hos AX samlas folkdansare, körsångare, rollspelare, slöjdare och många, många fler. Per Lodenius, ordförande i Bygdegårdarnas riksförbund, kulturpolitisk talesperson för Centerpartiet i riksdagen och tillika ledamot i riksdagens kulturutskott. Jan Nordvall, som ni nyss såg, generalsekreterare i Sveriges hembygdsförbund, men som också har jobbat i andra organisationer, till exempel KRO. Kulturminister, kultur- och demokratiminister Amanda Lind, välkommen. Också Ove Rånström som är professor i etnologi vid institutionen för kulturantropologi och etnologi i Uppsala, som genom åren har forskat på många kulturuttryck och kulturpolitik. Och Ove ska vara en sorts kommentator här, så att du är egentligen inte med i panelen, men du får liksom stå här som en sidekick och så får du gå in emellanåt. Får se om du kan hålla dig. Nu ska vi se. Jag tänkte be er var och en göra en kort reflektion utifrån den här verklighetsbeskrivningen som vi fick av Malin Weimer. Och jag tänkte att be dig börja, Therese. Ja, jag kan väl säga att med tanke på teknikstrulet så kanske just precis det som det visade, att kulturpolitiken kanske inte riktigt fungerar i hela landet. Jag har en sån här önskan. Jag jobbar ju mycket med landsbygdsfrågan och det här med urban norm, och jag skulle önska att vi slutade använda tillväxtanalys benämningar, för man pratar nämligen om att saker och ting är avlägset beläget. Jag bor i en sån kommun som är avlägset belägen, och det är ju en väldigt, på något vis tycker jag, lite förolämpande så. Alltså för mig är det jättenära, för jag bor ju typ där. Jag tycker storstadskommunerna är väldigt avlägset belägna, kan jag säga. Ändra dem. Men det är inte det jag ska prata om här idag, utan jag ska prata om just det här med kultur. Jag har som sagt varit kommunstyrelseordförande i Ragunda kommun. En av de kommunerna som hade möjligheten att faktiskt bli utsedd till bästa kulturskolekommun under min tid. Det gav en oerhört stolthet att få vara det. Alltså kultur i sig ger stolthet till bygden. Det ger också arbeten, det ger sammanhållning, det ger möjlighet till besökare och väldigt, väldigt många värden som jag tror att vi ska värna. Och det är ett starkt och rikt kulturliv även i de här kommunerna. Men det finansieras och görs av de ideella krafterna, av kommunerna och det lokala. För det regionala och det statliga, det är avlägset beläget, kan jag säga. Och i det så tänker jag också att det är väldigt, väldigt viktigt att vi lyfter de här delarna. Man har tydligen sedan 30-talet, det är 90 år sedan, sagt att hela Sverige ska ha en rik kulturpolitik. Idag så har vi vita fläckar när det gäller bredband på landsbygden, vi har vita fläckar när det gäller kulturpolitiken och vi har vita fläckar när det gäller landsbygdspolitiken. Och de skulle jag vilja ta bort och faktiskt skapa både en kulturpolitik i hela Sverige som fungerar, landsbygdspolitik i hela Sverige som fungerar och även bredband faktiskt. Så. Koncentrationen av pengarna är stark. De storstäderna idag får 65% av den nationella budgeten. Till det så får Stockholm 44% och vi övriga får dela på resten. Och det kan man faktiskt förändra. Jag tror jag stoppar där. Tack så mycket, Therese. Varsågod, Anna. Ja, jag vill börja ifrån Axel. Tacka Mika så jättemycket för den här rapporten. Det här betyder jättemycket för våra medlemmar. Vi har ju då de ideella kulturutövarna som vi beskriver det. De som faktiskt står på scenen, som gör nyårsrevyer, de som spelar nationalsången på nationaldagen eller dansar och sjunger på midsommar eller sitter hemma och spelar brädspel med sina kompisar eller gör kortfilmer och liknande. Det är de som utövar kulturen som finns hos oss. Och det är ju så att den statistiken som ni pratar om inte finns är ju mycket av de medlemmarna vi har. Vi har ungefär 270 000 ideella kulturutövare och vi fyller ändå inte alla. Så att det är ett jättemörkertal.
Men vi är jättemånga och det är jätteviktigt. Så jag hoppas ju på att vi ska kunna fånga upp hur kan vi hitta och lösa det här mörkertalet så det ska bli mindre. För att när vi har faktiskt siffror på hur mycket vi än kan titta på statistik och ta beslut därifrån så är ändå det någonting. Om vi kan se verkligheten mycket tydligare, ja, men då är det lättare för politiken att faktiskt ta politiska beslut som gynnar hela Sverige och i Kultursverige på det sättet. Och för att vi anser ju det att om vi ska ha ett Kultursverige som ska leva, då behöver den ideella sektorn finnas där också. Och det har vi också sett att det finns i hela Sverige. För att om de här turnerande professionella också ska komma, ja, men då kanske har varit, eller då har det varit viktigt att den ideella teaterföreningen som spelar teater i vardagen, som kanske då tar emot Riksteatern som kommer dit och spelar. Ja, men den ideella teaterföreningen har ju redan skapat det här intresset för att få publik då till Riksteaterns egna produktion. Så vi anser ju också då att den ideella kulturen måste få ta lika stor plats i kulturpolitiken, som den faktiskt gör i just hela Kultursverige. Mm. Jag stoppar där. Tack Anna. Per, varsågod. Mm. Tack så mycket. Ja, det är en jättespännande analys som, och siffror som Malin och Kulturanalys har tagit fram. Man pratar mycket om biblioteken som då den här samlingsplatsen för kultur på brett. Det skulle vara intressant att kunna titta på civilsamhället också, då inte minst bygdegårdarna. För kommer du ut på landsbygden, var är det någonstans du träffas? Var är det någonstans kulturen sker? Jo, det är bygdegårdarna. Du pratade om det här med urbaniseringen och den fortsätter. Men vi ska komma ihåg, det finns 1447 bygdegårdsföreningar i hela Sverige. Fördelat på drygt 250 kommuner i hela Sverige. Det har ökat antalet bygdegårdsföreningar 46 år i rad. Förra året var det 14, ökade vi med 14 bygdegårdsföreningar. Och då ska vi komma ihåg då att i de här bygdegårdsföreningarna så hyr man ju ut lokalerna. 290 000 timmar ungefär, lite drygt, hyrs ut varje år. Men man har också 35 000 egna arrangemang som man anordnar. Bygdegårdarna samlar Sverige. Det är den visionen vi antog för knappt ett år sedan på vår bygdegårdsstämma. Att vi ska vara en öppen folkrörelse med mötesplatser i hela landet. Och bygdegårdsrörelsen ska också vara ha en ledande roll i att stärka bygden och dess människor nu och i framtiden. Och man kan bara, det vi hörde här nu från Hela Sverige ska leva och AX. Var är det någonstans man träffas när man ska diskutera bredbandet i byn? Det är bygdegården man träffas då. Var är det någonstans dansföreningen träffas? Det är bygdegården man hyr då. Var någonstans är Riksteatern sina föreställningar? Jo, det är bygdegården. Civilsamhället, folkbildningen. När kommun och myndigheterna vill informera. När det händer någonting. Om det är någon brand eller det kanske är en storm. Det är bygdegården som är samlingsplatsen. Så att det är just det här handlar om också. Att vi måste ha infrastrukturen. Det är jätteviktigt med all verksamhet vi har. Men vad har vi infrastrukturen? Jo, hos bygdegårdarna. Tack så mycket Per. Nu Jan Nordvall. Det var mycket statistik där. Vi har 2000 föreningar också. Så att vi är en stor organisation. Jag försöker samla tankarna här. Vi var ju på ett seminarium här alldeles innan. Myndighet för kulturanalys. Presenterades med det här seminariet handlar om ekonomi. Och det var en bra liksom, påannonsering. För att vi vill ju egentligen inte prata om ekonomi här. Vi handlar mera om liksom attityder, det handlar om perspektiv, det handlar om hur vi pratar om kulturpolitik. För att jag känner ju en frustration efter alla år som jag har jobbat nationellt med kulturpolitiska frågor. Att vi sitter fast i det här stuprörstänkandet. Och det handlar ju väldigt mycket om hur staten har valt att organisera kulturpolitiken. Här ska vi inte prata kulturarv, här ska vi prata liksom konstarter och här ska vi prata om någonting annat. Det är väldigt, väldigt styrande på det sättet. Så även om jag lyssnar på din dragning här förut till Stig Arena och säger att ja, men jag håller med om allting. Det är liksom inte det som är problemet utan det är en fråga om perspektiv. Det handlar om maktförhållanden i kulturpolitiken. Det handlar om det faktum att självorganisering inte värderas mer än vad det gör. Och det är i hela föreningslivet.
att organisera sig i en förening, då är det liksom inte bara en fråga om ett utbud som man kanske erbjuder besökare, utan själva organiseringen i föreningslivet har ett socialt värde, har ett enormt värde för bildning. Och bildning behöver vi prata mycket mer om. Det är liksom en otroligt viktig aspekt på kultur. Och de här perspektiven saknas. Vi pratar om kultur här på Folk och Kultur. Vi är med på branschmöten, museernas vårmöten, Riksantikvarieämbetets höstmöte etc. Så som diskussionen förs om kulturpolitik så är det hela tiden ekonomi, institutioner, liksom arenor. Och vi har då ett offentligt finansierat kultursystem där pengarna cirkulerar runt väldigt mycket inom det offentliga. Man ger pengar via kulturbudgeten till institutionen som ska kunna betala hyran till en annan del av den offentliga förvaltningen. Men allt det här kulturliv som vi erbjuder via 2000 föreningars verksamhet som har en enormt stor betydelse för bildning, den kostar ingenting. De jobbar ideellt. De får lite offentligt stöd, men jag kan lova dig, hembygdsföreningarna, de skulle fortsätta utan de här 2000 kronorna i föreningsbidrag från sin kommun. Alltså, det handlar inte om det, utan det handlar snarare om att bli bekräftad, att man har den betydelse man har och att vi är så att säga en samtalspart och en förhandlingspart. Ibland kan jag tro att 74 års kulturpolitik faktiskt finns kvar trots de här förändringarna som har gjorts 96 och 2006. Att, håller kulturpolitiken på att ta död på det som har byggt upp välfärden? Det föreningsdrivna, folkrörelsedrivna kulturlivet. Ja. Oj, oj, oj. Det var där. Fantastiskt. En liten urladdning, ja, tack så mycket. Och vilken brygga över till Amanda Lind, varsågod. Tack, var ska jag börja? Ja. Nej, men så här först och främst, det är fantastiskt viktigt att vi får se den här statistiken och de här frågorna synliggörs. Jag tänker att utmaningen att nå, att lyckas med den ambition som kulturpolitiken har, både nationellt, men jag tror också att i varenda nästan region och kommun har man liknande målsättningar att kulturen ska finnas i hela kommunen och regionen. Så behöver vi tänka nytt och tänka tillsammans. För det är uppenbart att även om kulturpolitiken har sagt detta i väldigt många år så har vi inte nått fram än. Så någonting är det. Och jag tror att det ligger korn av sanning i många av era inlägg. Ja, det kan säkert handla om politikens organisering. Det har ju en djup historik i hur de statliga institutionerna har kommit till. Det som är det ansvaret från den statliga sidan. Regionernas och kommunernas kulturpolitik har ju också en betydelse. Där vi har kommuner som är självstyrande, som har ansvar för bibliotek, för kulturskola, för mycket som handlar om relationen med de lokala föreningarna. Och så har vi regionerna. Och det här måste vi fundera vidare på naturligtvis, var och vem ska göra de här sakerna. Och det har ju den nationella politiken gjort under de senaste åren, inte minst förra mandatperioden, där både drog igång ett arbete för en nationell biblioteksstrategi. Och det är ju någonstans för att fånga in det här. Biblioteken är kommunens ansvar, men vi vet att de är helt avgörande för kultur i hela landet. Och hur uppvärderar vi biblioteken då? Hur skapar vi ett tryck på lokala politiker att prioritera bibliotek? Hur samlar vi våra resurser så att inte alla behöver göra allt? Hur skapar vi större engagemang kring biblioteken? Och det är ju ett arbete som jag uppfattar har varit väldigt bra och uppskattat från kommuner runt om i landet, att regeringen och nationella nivån tar det här initiativet. Så det är liksom så att säga ett steg att försöka hitta en mjuk styrning i att skapa ett engagemang kring en fråga. Kulturskolepolitiken är också en sån. Kommunalt ansvar, men Kultursverige vore ingenting utan vår kulturskola. Alltså har vi nu en nationell politik för kulturskolan, men kommunerna sköter arbetet. Det är liksom två delar i det. Och där tror jag att vi kan tänka ännu mer också kring det föreningsdrivna arbetet. Finns det saker vi kan göra där också för att skapa mer energi i arbetet? Inte för att ta över kommunernas ansvar, men för att göra mer tillsammans och göra det bättre. Sen tror jag också att det har att göra med ekonomi ändå. Man kommer inte ifrån det, att det går inte att titta på kulturpolitiken bara som i ett vakuum. Utan vi vet också att när kommunerna har haft tuffa ekonomiska situationer, då är det bidragen till studieförbunden, folkbildningen, den fria kulturen. För det är där det inte är lagstadgat.
Och det är inte för att politiken är illasinnad ofta, utan man tar de möjligheter man har. Och därför är det allmänna arbetet vi gör för att stärka välfärden i hela landet, alla kommuner, också viktigt för kulturpolitiken, vill jag säga. Så det var det. Sen är det här med normer och att synliggöra. Och det tror jag är jätteviktigt. Jag tror vi måste prata organisation, jag tror vi måste prata ekonomi, men vi måste också prata normer. Alltså det ska räknas lika mycket att man går på ett kulturevenemang, att man tar del av kultur, om man går på en kulturfestival i glesbygden, än om man går på någon av våra nationalscener. Det är min bergfasta övertygelse. Och där får vi göra mer från alla håll, tänker jag, både politik och andra delar av samhället, att uppvärdera all typ av kultur. Mm. Några reflektioner. Tack. Ja, Ove. Ja. Okay. Mikrofon. Jag kan ta den här kanske. Ja, jag är ju betraktaren här, jag är akademikern och min roll är inte så mer att verka någonting, fixa någonting, åtgärda någonting, utan att stå bredvid och lyssna och titta på. Och jag tänker så här att här finns det en tråd i det här, man kan säga någonting som vi skulle kunna kalla glapp, som ni iakttar, det är en tråd. En annan tråd står där uppe, vilken sorts kultur är viktig för kulturpolitiken? Jag tänker det är en väldigt bra fråga därför att den står ju, jag skulle ha ställt den tvärtom. Vilken slags kulturpolitik är viktig för kultur? Men här är det vända, jag ska komma till det. Och så är det där ordet landsbygden. De tre sakerna tänker jag kunde vara utgångspunkt för en kort kommentar här. Hoppas jag blir kort. Jo, att Sverige är ett av de mest centralistiska länderna i Europa. Det tänker vi inte ofta på. Tillsammans med Ungern är nog det som är mest centralistiskt. Det har varit sedan Axel Oxenstierna 1620 och framåt. Och centralismen är en väldigt stark ideologi som tillverkar centrum och periferier på löpande band. Så det är inte bara så att vi har ett Stockholm och ett Sverige. Vi har också ett Visby och ett Gotland. Vi har ett Östersund och ett Jämtland. Alltså på olika nivåer finns den här centralismen så oerhört starkt. Och spåren av det hör vi i det ni pratar om. Den här centralismen tillverkar hierarkier som producerar vad som saker ska komma ifrån. Och ska vi göra upp med någonting som du säger att vi ska tänka om och tänka nytt. Så för mitt förslag börjar där. Alltså att tänka att det finns ett annat sätt än att upprätta kring avlägsna platser eller landsbygden eller så. Och en sak som har med det att göra är att kulturpolitik, precis som all politik, tenderar att upprätta den värld som den är satt att verka i. Kulturpolitik, precis som all annan politik och verksamhet, upprättar själv det fält som den ska verka i. Och det gör den bland annat genom att kategorisera, systematisera, ordna, precis som ett arkiv gör eller vad som helst, skapar de objekt och de subjekt som man är satt att verka i. Och då är det inte konstigt om det faller saker utanför som du påpekade här. Och som ni, därför att de här kategorierna och de här ordningssystemen, de kommer att avlägsna sig allt mer. Det är nödvändigt därför att de står i singularis ofta. Vi talar om kulturpolitiken, vi talar om landsbygden, vi talar om kulturen. Men den värld det som det ska appliceras på, den är ju full av pluralis hela tiden. Det var ditt argument här också. Det ser olika ut, sa du. Och är det ett problem eller är det en utgångspunkt? Det är den stora frågan som det här ställer till oss, tycker jag. Och till slut då. När vi upprättar med en kulturpolitik så får vi med den en karta. Och då tänker du att också, som du var inne på, statistiken hjälper oss inte här. För vi ser inte hela kartan. Ska vi bättra på kartan? Eller ska vi bygga en ny karta? Det är väl den grundläggande frågan. Den nya kartan skulle behöva bygga på en mångfald som rymmer det existerande Sverige. Och inte automatiskt gå in för att åtgärda det existerande Sverige så att den passar in i den karta som vi tillverkar för den. Mm. Ja. Men jag hänger kvar i kartan lite här nu och kategoriseringarna och så, va? Som du pratar, då tänker jag den karta eller det lägg vi har att orientera oss efter nu är kultursamverkansmodellen. Och när den byggdes och tänktes fram så var alla ni väldigt närvarande
Och då åkte politikerna ut och talade med er, och kulturministern var ut och talade med civilsamhället, också de som inte liksom tillhörde föreningar. Hur ska man få in den här kraften, den här kunskapen in i en kulturmodell? Men vad var det som gick fel? Varför funkar det inte, Jan? Vad är din bärande kritik mot kultursamverkansmodellen den ser ut som? Jag svarar på den frågan. Ja. Jag vet att den är ju egentligen bara halvt genomförd. Alltså pengarna i kultursamverkansmodellen från staten är ju de pengar som man bara tidigare gav i anslag direkt till institutionerna. Så att det gick ju bara halvvägs. Och det var ju också tänkt att man skulle ha samråd med det civila samhällets organisationer. Och vi var ju snabba från civilsamhällets sida att vi byggde ideell kulturallians och vi försökte få igång regionala allianser och så för att kunna nappa på de här samråden. Men nu har ju de här kulturplanerna snarare kommit att utvecklas till regionala kulturstrategier. Även om det är förordningen heter att det ska vara en kulturplan, så är de ju mera liksom med fokus på utvecklingsfrågor och så. Så att de har ju blivit lite otydligare att följa faktiskt. Så att, Jag har en fråga där. När du säger att den har bara tagit halva steget, det lät på att det skulle behöva mer pengar in i det hela. För lite grann är det ju så att det är ju, som det sagt, att det är regionerna som ska föra dialogen med det civila samhället. Och det var ju en viktig del att föra liksom det som tidigare var den statliga kulturpolitiken ner till regionerna. Men är det liksom, när du menar att den halvt har införts, är det dialogen med det civila samhället som primärt haltar, eller är det att det kommer inte nya fräscha pengar? Det är väl egentligen tre saker. Det ena är att staten egentligen inte har släppt greppet helt och hållet, utan man vill liksom styra ändå. Man säger att här är en påse, varsågod och fördela utifrån era regionala prioriteringar. Men vi vill ha sista ordet och godkänna eller de här planerna. Och vi behåller också utvecklingspengarna statligt. Det är liksom den ena frågan. Den andra frågan är ju naturligtvis att vad är det för reform om det inte redan från början finns pengar för någonting annat än de institutioner som tidigare hade pengarna. Och det tredje är just detta, samråd eller samverkan. Samråd är att besvara en remiss liksom. Och det kan man väl tycka är någon sorts minimum att man får tycka till om kulturplanerna. Samverkan är ju mer en dialog. Och det är klart att det finns exempel på det regionala planet där det kanske fungerar lite bättre än på andra ställen. Men vi ser att civilsamhället finns inte riktigt med i den här diskussionen. Och hembygdsrörelsens 2000 föreningar och kulturarvsarbete, det ligger liksom under länsmuseernas verksamhet egentligen. Så att det är tre problem skulle jag vilja säga. Per? Jag kan bara skriva under först i problembeskrivningen som jag ger här. Men det handlar också om att möjligheten för civilsamhället att också kunna vara aktiv. Och då är det egentligen resurser det handlar om. Hur ska kunna, ideell kulturallians. Om man inte har en ordentlig organisation och ett grundstöd för den organisationen. Vi i vår organisation, vi har fullt upp med att jobba med att bara försöka lyfta våra föreningar. Och det ideella arbetet man gör där. Vi måste hitta någon typ att också ge resurser så att ideella kulturen och ideella aktörerna ska kunna ta den här diskussionen, kunna vara med i diskussionerna. Jag ska säga det att jag var med när man införde den här så. Och alla bara, åh gud vad kul, nu äntligen så ska vi få med. Så man kom ut då från regionens sida, då hade vi dialog och alla var inbjudna. För i Ragunda kommun känner alla, så det är inte så svårt att bjuda in dem som är engagerade. I alla fall så vi sprutade idén, gud vad kul, det kommer bli så här så. Och så sen åkte regionen tillbaka och så gjorde man exakt likadant som man gjort tidigare. Och det blev nästan ännu värre, alltså förstår ni? Alltså, känslan av att nu får vi äntligen vara med, det kommer nya injektioner, nya medel. Och sen blev allting precis som det har varit. Det var jobbigt kan jag säga, det blir en besvikelse. Och en utmaning i det är ju på ett sätt att det inte har kommit mer pengar i det hela. Det har inte kunnat gå fördela. Så där ligger en del som du också lyfter. Från AX, vi har under 3 års tid haft ett projekt för att just öka den regionala närvaron. Våra medlemmar, omkring 20 nationella organisationer,
har inte en stark regional organisering. Och där är vår utmaning för den ideella sektorn. Så ändå om det har bjudits in till samtal så har inte representanter för våra organisationer kunnat vara starka och vara där. För entra så är det lokala personer som går på de mötena och tänker, ah, men varför ska jag tycka om regionalt? Jag har ju bara koll på min lokala plats eller förening. Har vi märkt när vi har då, vi har aktivt varit ute och hjälpt till att regionerna, tjänstepersonerna där och ska kunna prata med den ideella sektorn och letat så enkelt som vi har letat mejladresser till de ideella i de här regionerna. För det har de som jobbar med kulturplanen på regional nivå har inte tid, alltså de anställda har inte tid att hitta mejladresserna till de ideella som ska vara där och tycka. Så det är en utmaning. Mm. Amanda? Nej, men så här, det är jag var kommunpolitiker när kultursamverkansmodellen liksom började diskuteras. Och redan då så minns jag att det lyftes det här. Ja, men vad händer om det inte kommer mer pengar då? Och det är klart, jag kan förstå att det kan finnas en sån så att säga, grundläggande besvikelse. Det har räknats upp anslagen till kultursamverkansmodellen. Regionerna totalt sett har ju skjutit till mer pengar till modellen relativt sett. Men samtidigt blir det viktigt för mig. Jag menar att pengar är såklart en del av föreningslivets förutsättningar att jobba med kultur i hela landet. Vi gav ett uppdrag innan jul till Kulturrådet att kartlägga arrangörsledets förutsättningar. För det är ju en sån där, någon av er nämnde det. Alltså, vi skulle inte kunna ha det rika turnerandet som vi har i Sverige om vi inte har arrangörsföreningar runt om i landet. Så det blir en viktig, så att säga, kunskapsunderlag för mig också att se hur kan vi stärka arrangörsledet. Det är liksom en pusselbit. Men jag tänker det är viktigt också att jag saknar lite grann det kommunala perspektivet också i det här, för det var ju aldrig sagt att kultursamverkansmodellen att regionerna skulle ta över en del av det statliga ansvaret för att fördela en del av de medel som går till delar av den regionala kulturen, för det är ju inte allt som är så att säga den statliga destinationen. Det var ju aldrig tanken att regionerna skulle ta över allt eller heller gå in och ta över något stort ansvar över civilsamhällets kultur, utan där kommer ju kommunerna in väldigt mycket, plus alla de separata anslag som kommer via Kulturrådet till exempel. Ja, men jag efterfrågar också lite mer tankar kring så att inte det blir en byråkratisering, att vi ska bygga upp regionala organisationer och att det blir problemet. Mm. Däremot vill jag säga, mer dialog, det tycker jag är bra, och vi har också tagit initiativ nu till att träffa regionala kulturpolitiker fler gånger per år än tidigare för att kunna stöta och blöta det här, så att det blir samverkan och inte bara skjutsa pengar mellan varandra. Mm. Men Amanda, jag skulle vilja komma in från ett annat håll. Alla som bor på i någon form av landsbygd eller glesbygd vet ju att det här är organisationer som skapar själva det sociala kittet och som gör att tilliten fortfarande finns. Det är liksom oerhört viktiga organisationer som syns på lite olika vis, men som skapar arenor, platser, initiativ och som förbinder oss med den professionella offentligt finansierade kulturen. Och då tänker jag, du som kultur- och demokratiminister, vi vet att vi går in i tuffa tider. Vi vet att det här är det sårbaraste delen av samhället. Det är landsbygderna och det är den föreningsdrivna kulturen. Rimligen måste det, kanske inte hålla dig vaken på nätterna för du behöver säkert sova, men jag menar, rimligen så är det här en utmaning också för dig som demokratiminister. Och när jag pratar om kultursamverkansmodellen, att jag saknar kommunerna, det är egentligen inte för att tycka att frågan är oviktig, tvärtom, utan det är mer att se att vi har jättemånga utmaningar med detta. Och Ta studieförbunden, når över 1 miljon deltagare i Sverige. Jag träffade PRO och representanter för pensionärsorganisationerna häromdagen. Arrangerar ju extremt mycket kultur. Och jag menar att vi har ju olika typer av statliga stöd till olika delar av civilsamhället och förenings-Sverige. Vi tillsköt en del pengar förra mandatperioden. En del kan man säga går in direkt för att vi stärker kommuner och regioners ekonomi. Kultursamverkansmodellen är en komponent. Men ekonomin är ju jätteviktig, för att det här är ju föreningar och aktörer som sliter med väldigt få resurser, jobbar ideellt, och då har ju väldigt små pengar väldigt stor betydelse för verksamheten. Så att jag tycker det är jätteviktigt, helt avgörande att vi har det här samtalet. Mm. Sen är kommunerna ansvarar för, biblioteken som jag var inne på tidigare, kulturskolan, allt stöd till det lokala föreningslivet, det är ju också helt centralt, plus våra så att säga regionala centralfunktioner. Nej, men det är också viktigt i ekosystemet för kulturen. Mm. Men jag tror det är helt, alltså vi i politiken får inte glömma bort
Även om jag som nationell politiker ligger en bit ifrån, så är det här en helt fundamental del av vårt kulturliv, ja. Tack, Ove. Ja, min kommentar är, ja. Alltså en glapp är ett ord som dyker upp här lite grann. Det här handlar om glapp på olika plan. En väldigt viktig synpunkt som kommer från en typisk akademisk synpunkt är att när det kommer en kulturpolitisk modell som samverkansmodellen, så kommer den att tillskapa någon typ av objekt eller subjekt som ska ta emot den där. Men på andra sidan är det inte så säkert att det finns det. Så asymmetri är ett sånt ord som jag skulle vilja använda här. Det finns en jäkligt starkt utvecklad asymmetri mellan, så att säga, det som kommer och det som ska ta emot. Bara en sån sak som att finns det ett kontor? Svarar någon klockan 3? Kan man skriva under som föreningen den och den? Kan man bli tilltalad? Svar nej oftast, som påpekar du. I Ragunda kan det vara så, eller någon annanstans, att, eller där jag bor, eller där vi bor. Att det inte finns någon på kontoret och då kan man inte bli tilltalad. Det är en form av asymmetri som då man måste tänka om med det där, tänker jag. Och då kommer vi tillbaka till samverkansmodellerna. Skulle kunna vara en väg ur det då, att tänka pluralis tantum. Och då kommer man tillbaka till den här frågan om vad det här kultur skulle kunna vara. I en storstad, eller snarare så här, i ett centrum, så kan man upprätta det där politikområdet, kulturpolitikområdet. Och där kan institutionerna finnas och göra. Och då återskapar man precis det som ska vara kulturen. Men där jag bor, eller många av oss bor, då är det inte så lätt att skilja kulturpolitik från den politik som ser till att det lyser lampor på landsvägen, på byvägen. Eller den som håller bygdegården öppen, att det överhuvudtaget finns ett ställe att gå till. Allt det där kommer att bli kulturpolitik. Och då blir det en annan asymmetri som blir jättekrånglig. Hur kan man på dessa orter, där människor, många av de här, jag vill inte gärna ta ordet landsbygd, det är ett ord jag helst avstår ifrån, men på andra orter då, hur kan man få det att fungera när kulturpolitik inte omfattar det som ligger närmast? Det är en väldigt stark asymmetri. Ställer du den frågan till någon? Det kan du. Nej. Nej, ja, men det är en bra fråga. Vilken sorts kultur är viktig för kultur? Ja. Det är den frågan jag tänker att ligger under här. Ja. För många människor är det här med biblioteket viktigt, och lamporna. Och lamporna räknas då inte in riktigt. Eller huvudtaget att går det en buss? Det är också en del av detta livet. Det är svårt att skilja kultur från livsformer i övrigt när de växer ihop på det sättet. Men i storstaden kan kultur bli en specifik del av livsformerna som man kan skilja ut. Tack. Therese? Ja. Han är bra, ja. Eller hur? Ja. Jag antecknar febrilt här allting du säger. Vi får ses sen någon gång och prata mer. Men i alla fall, det jag skulle göra egentligen, understryka det du säger, inte kanske svara på dina frågor, men just det där i kommuner, och särskilt nu i den här typen av kommuner som vi pratar om, så har man på något vis tryckt ner så mycket. Det är inte bara kulturen som man ska fixa själv, utan det är även gatlyserna eller skolan som man ska då lägga ner, eller sjukvården nu som man centraliserar ännu mer så. Och då blir det där att allting som du säger blir en och samma sak. Och för de här kommunerna också som har ett uppdrag, ett välfärdsuppdrag att göra, att då säga att ja, men vi lägger ner en förskola men vi satsar mycket pengar på kultur. Det är jättesvåra val att göra. Samtidigt som man vet att kulturen är jätteviktig för den bygden. Så det är väl där man känner att politiken på nationell nivå också skulle kunna vara med och hjälpa till att få samhället att fungera bättre. Mm. Men Amanda, finns det möjlighet att tala om kulturpolitiker? Alltså i det som, om jag förstår det rätt, Ove, så menar du när du talar om asymmetrier att man faktiskt inte skulle behöva vara så enhetlig, så homogen, utan kunna ta regionala, lokala hänsyner? Ja. I större Nej, men alltså, kulturpolitiken idag är ju inte enhetlig på det sättet att det ser ganska olika ut i olika regioner. En diskussion som förs just nu angående kultursamverkansmodellen just, och det håller SKR på att titta på. De har tagit fram en egen rapport och diskuterar det här. Hur skulle man kunna skruva på den här modellen så att den blir mer fungerande? Och en sak som de lyfter, vi har inte landat i någonting
från nationell nivå än, och de har väl inte heller landat, men som de diskuterar, det är: kan man samverka mer mellan regionerna? Hur ska kommunerna komma in mer aktivt, både i dialogen med staten men också hur man stärker samverkan på olika sätt? Jag tycker det är intressant det du säger, att kan man hitta andra former av kultursamverkan? Alltså, istället för att tänka att allt ska in i en viss modell, i en viss pott med vissa strukturer, så kanske det finns, handlar om att stärka upp andra strukturer vi har. Vi har ju som sagt många olika trådar, potter, rännilar från staten till olika kulturverksamheter i hela landet. Det som är bra med kultursamverkansmodellen är att det är en överenskommelse. Det baseras någonstans på att regioner och stat kommer överens. Nu gör vi det här. Pengarna går bara till kultur som skickas dit, vilket är väldigt bra. Till skillnad från de generella statsbidragen. Mm. Så att jag tycker det är intressant. Kan vi hitta fler former av samverkan? Jan, sen Per. Det blir ju väldigt lätt. Så här. Och det är klart, det ligger en del i politikens natur att vi pratar organisering. Alltså, hur ska det organiseras så att pengarna når fram dit de ska? Och hur ska vi kunna värdera och mäta vilka resultat vi får av de satsningarna? Och det blir väldigt, det är väldigt lätt att hamna i ett centralistiskt perspektiv här. Och du, jag menar, du är kulturminister, så är det klart att du har den statliga kulturpolitiken, det är verktyget. Hur kan vi liksom se till att det växer till sig lite där? Och hur kan vi lappa liksom och laga på något vis? Försöka uppfylla de målen om kultur i hela landet och så vidare. Det är ju jättesvårt. Men någonstans så känner jag att den här diskussionen för sig hela tiden utan att vi egentligen liksom ställer ganska grundläggande frågor. Vad är det vi menar med kulturutbud? Vad är kultur för någonting? Det känns som att vi trots liksom allt som har varit sedan 74 och så som samhället har förändrats, så är det på något vis som att underförstått att, ja, men vi vet vad vi pratar om. Vi säger konst och kultur, säger vi ibland. Jaha. Vad är det ena och det andra? Eller vadå? Vadå liksom? Och kulturarv, det kan vi prata om i ett annat rum då. Okej, det är det förflutna liksom. Jag tycker det här är... Jag tror att det är dags. Det börjar bli dags. Jag tror att ni kanske är lite för svaga. Svag parlamentarisk majoritet för att liksom orka driva igenom en kulturutredning. Men någonstans en översyn är nog faktiskt dags, för att samhället och kulturen är väldigt annorlunda idag. Man behöver... liksom beskriva de här sakerna på ett annat sätt. Stad- och landperspektivet var inte med i kulturutredningen 2006. Och det är ju jättekonstigt. Men, ja, så att man måste ju ta ett annat perspektiv på det. Tack Per. Ja, till att börja med så tror jag absolut att den regering som sitter med sina samarbetspartier skulle kunna genomföra en bra kulturutredning. Men det är en annan sak. Tack. Men till det, jag tror att kultursamverkansmodellen som tanke och som en politisk tanke, otroligt bra. Jag har själv varit med i nationella politiken ända sedan då kultursamverkansmodellen kom till och kom fram. Så jag har också varit en som också har varit talat väldigt varmt för den. Jag har ansvarig för det också till stor del. Det jag ser nu som vi behöver göra, det är att vända på alltihopa. Det ska komma nerifrån och upp. Det är väldigt mycket att vi sitter fortfarande centralt och säger det här är kultur, det är det här som ska finnas överallt. Istället för att fråga efter vad är det ute, precis lite grann det som ministern är inne på här också. Se regionen men också ända ut i kommunen, men också då se de civilsamhället. För civilsamhället är inte heller kopplat till kommuner och regioner på samma sätt. Utan det är egna områden så att säga. Och jag tror att vi måste nerifrån och upp börja titta ännu mer och öppna upp det. Så att det är egentligen det som min önskan är, att stärka upp civilsamhället, se civilsamhället och lyssna mer till civilsamhället. Det är den delen vi tror vi måste jobba med. Jag har fått två väldigt konkreta förslag här. Varsågod Anna. Och då vill jag bara, för ibland när vi pratar om begreppet civilsamhälle, också att lyfta att det är föreningarna också, så att det inte bara är det stora breda. För det har varit i början, upplevde då vi från Axhall, när det bjöds in till dialoger, ja, då bjöd vi in civilsamhället. Och då kändes inte föreningarna som vi har pratat med, kändes inte som, ja, men vi är ju inte föreningsrepresentativa där, jag är här som privatperson. Så att det kommer in. Och det är så att vi ser ju det, att de ideella, våra ideella kulturutövare finns inte där regionalt och påverkar kulturplanerna idag. Hur kan vi få, jag har inte alla lösningar på det, men det har vi, det är ett problem i det. Om vi nu ska ha den modellen vi har, hur fångar vi då upp de här som finns lokalt överallt, de som är kulturutbudet idag i Sverige? För de måste kunna vara med och påverka. Och det är ju som du också Amanda säger, vi behöver sitta ner och titta på det här och kolla fram och tillbaka. För jag tror inte någon av oss sitter med en hel lösning för det idag heller.
Tack. Nu, Therese. Om du vill avrunda det här. Det blev som en liten snygg böj här. Nej, men jag tänker att det finns tre saker som är viktiga att komma ihåg i det här. Framförallt det vi har pratat om och varit inne på, det här med värdering. När jag var kommunpolitiker så upplevde jag sällan att man på något vis lilla gumman mig så. Utan jag kände inte att det var den typen av så. Men när det gäller just mot landsbygder, om jag säger plural då, så har man en väldigt snär, ja, det är lite sämre, lite... Alltså, ja, en allmän attityd som jag tycker att det måste man prata om. Och det kan också då förknippas med kulturen som görs på landsbygden. Att den anses inte vara riktigt lika fin kanske, eller lika bra. Och det tror jag är jätteviktigt att vi tar med oss. Att då kan vi uppgradera det. Då blir också värdet större. Alltså det handlar inte bara om pengarna då, utan det handlar även om känslan av att det jag gör är viktigt. Mm. Att hemslöjden är lika viktig som operahuset eller vad det nu skulle kunna vara. Och det visar ju rapporten också hur värderingen ser olika ut. Mm. Mm. Amanda, det tycks ju som om de fyra arrangörerna här lite grann sträcker ut handen till dig och säger vi vill sitta och snacka med dig runt ett bord. Får de det? Ja, såklart. Jättegärna. Nej, men verkligen. Och jag tycker, ja, men så här, dels värderingar och perspektiv. Det är ju viktigt att utifrån hur vi just nu ändå organiserar kulturpolitiken så måste alla statliga verksamheter ha ett hela landet perspektiv. Det är väldigt viktigt, det är liksom en del i det. Och när vi pratar om kultur, att hela tiden tänka på den här helheten. Det tror jag är liksom något som vi alla måste ta med oss. Sen så tycker jag vi har varit inne på detta att allting löses inte med kulturpolitik. Det handlar om en centralisering och en ekonomisk utveckling som också är större än kulturpolitiken. Och det är också en fråga vi alla måste axla om vi vill ha ett samhälle som faktiskt lever i alla dess hörn och med all den unika uttryck som finns i hela landet också. För det blir ju en bättre kultur. Vi har inte pratat om det än, men det är också en kvalitetsfråga. Det blir ju bättre om alla röster och fler röster får komma fram. Och det gäller ju i hög grad hela landet. Perspektiv. Och sen när vi kommer in på de här lite mer kulturpolitiska förfiningarna här, både i hur vi har dialog och hur vi organiserar oss, så tycker jag att ni sa det bra, att kan vi vända på perspektiven och tänka underifrån och utifrån hur verkligheten är, det är något som kan vägleda oss oavsett sen vilka lösningar vi hittar. Så att, tack så jättemycket för ett jättebra samtal. Då ska Ove få avsluta den här samtalsrundan. Varsågod. Ja, återkommande har varit, i min uppfattning, detta igen om någon slags, vi kan kalla det för glapp eller asymmetri eller så, en upplevd skillnad mellan någonting som finns på nationell eller regional nivå och så någon annan verklighet som ni också representerade. Det är väl centralt då. Jag tror att faktiskt att det, en sak som du var inne på, John, det här är om 1974 års kulturpolitik, om den lever kvar eller finns. Ja, det tror jag att den gör faktiskt, då, att den lever kvar i allra högsta grad. Men var har ändrats? Ja, en sak är lätt att säga att som har kommit till, och det är New Public Management. Och vi har allihopa impregnerats på olika sätt med New Public Management. Och vad det gör med oss, den bidrar till centraliseringen. Därför att den här idén är ju att flytta ut verksamheten och man behåller kontrollen. Så att man ökar kontrollapparaten och centraliserar kontrollapparaten men skickar ut verksamheterna. Och då förstärks den här effekten av det, är att den här idén om att, ja, den här typiskt akademiska idén att verksamheten tillverkar sina subjekt, den förstärks då genom den här kontrollen. Därför att man måste uppfylla de här villkoren för att kunna passa in i de här och bli symmetrisk, så att säga. Så en käpphäst skulle vara att försöka att göra upp med en del av de här tankarna om man vill komma åt centralismens negativa verkningar. Det var ett annat ord där förut, kommersialismen, men centralismens negativa verkningar. Då tror jag faktiskt att det gäller att tänka efter vad New Public Management har gjort med oss, i huvudena på oss, och det är ganska mycket det. Så det här med kontroll, och det har med tillit att göra också. Om tillit minskar, det är inte riktigt troligt. Många undersökningar som mina kollegor gör visar att det minskar kanske något, tillit i allmänhet. Men på ett område kan det faktiskt minska genom att kontrollerna ökar. Så kan det få till följd av att tilliten till det som ska minskar. Därför att ni litar inte på oss. Ni måste fylla i innan vad vi ska göra för att komma åt någonting.
vad är det här? Den tanken tror jag är väldigt farlig för ett idealistiskt perspektiv på kulturproduktion. Alltså där vi litar till ideella, icke-betalda krafter, så måste också tilliten till dessa krafter vara fundamental. Och då duger inte sådana förkontrollsystem som New Public Management bygger på, som också har implementerats i rätt mycket regional och statlig politik överhuvudtaget. Så det där är ett grundläggande problem, tror jag, som, för att återkomma till, eller för att avrunda här då, pluralformer, det skulle jag säga skulle vara en fantastisk vinst. Och försöka att minska centraliseringsidén skulle vara en bra startpunkt för att kunna forma om den där kartan som du började med, så att den faktiskt rymmer alla dessa former som pågår. Tack så mycket Ove Rånström, tack så mycket Amanda Lind, tack Jan Nordvall, tack så mycket Per Lodenius, tack Anna Rydberg och tack Therese Bengard och tack till er i publiken.